Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Sunt Förnuft med Gustav. Och varmt välkomna ska jag också säga till alla er som är nya som prenumeranter. Nu hoppas jag att vi snart når 10 000. Och varmt välkomna också alla ni som är nya som medlemmar i Alternativ för Sverige. Vi har haft en mycket stor medlemstillströmning nu de senaste månaderna. Och det är verkligen så roligt att se att det varje dag är nya människor som tar steget in i vår gemenskap. För er som inte såg mitt samtal med Jack Madison så kan jag sammanfatta det. Jack Madison är alltså Europaparlamentariker för Estlands regeringsparti ECRE, som också är ett systerparti till Alternativ för Sverige. Och Jacks besked var att Estland kommer att gå vidare med en utredning av Estonia alldeles oavsett vad den svenska regeringen tycker om detta. Det finns ju indikationer på att den svenska regeringen inte vill medverka. Socialdemokraterna har sagt att de förlitar sig på den officiella rapporten från 1997. Det tror inte esterna på. En allt större del av svenskarna tror heller inte på den rapporten. Och det är därför som Estland nu alltså säger att de kommer att gå vidare med det här alldeles oavsett vilket besked man får från Sverige. De har också meddelat att de med största sannolikhet kommer att bärga kroppar från båten. Någonting som har välkomnats av de anhöriga som ju lever i livslång sorg. De skulle vara oerhört glada om det här blev verklighet. Det skulle göra deras tillvaro lite lättare. Och någonting som Estland också meddelade, det är att de med stor sannolikhet också kan komma att bärga hela båten. Vilket förmodligen är det som krävs för att man ska kunna ge svar på frågan vad det var som egentligen hände den där natten i september 1994. Om båten inte bärgas, då blir det väldigt svårt att ta reda på det. Sverige har motsatt sig bärgning. Estland har öppnat upp för det. Så det blir väldigt intressant att följa. Men det som är kanske allra mest intressant i hela den här härvan, det är ju att vi svenskar som vill ha svar på vad som hände, vi kan inte förlita oss på vår egen regering. Vi kan inte förlita oss på att regeringen företräder det svenska folkets gemensamma vilja här. Vi kan inte förlita oss på att regeringen företräder de anhörigas vilja. Utan vi måste helt enkelt sätta vår tilltro till andra länders regeringar. I det här fallet då Estland, som faktiskt är svenska folkets bästa vän just nu. Om vi får svar på Estonia-katastrofen och vad som hände, då kommer det från Estlands regering och inte från vår egen regering. Det tycker jag är ganska bizarrt egentligen. Något annat som har hänt, det är att socialdemokrater i partiets riksdagsgrupp har lämnat in en fullständigt galen motion i riksdagen om att man ska ha obligatorisk förskola, eller dagis som det heter i folkmun, från 2 års ålder. Alltså alla som är föräldrar och som vill ta hand om sina barn, som kan ta hand om sina barn även efter att barnen fyller 2, de ska inte längre få göra det. Utan då kommer Socialdemokratiska partiet och hämtar barnen ifrån er. För de tycker nämligen att de själva vet bättre än ni hur era barn ska uppfostras. Och därför vill de alltså att de här barnen tvingas in på dagis från och med 2 års ålder. Så det här är ett uppenbart familjefientligt förslag. De skriver i motionen att man ska frigöra barnen från sin familjebakgrund. Lyssna en gång till. Frigör barnen från sin familjebakgrund. Man ska alltså rädda barnen från sin egen familj. Och de ska då komma till Socialdemokraternas paradis på dagis. Där det är fullt av värdegrundsplaner och det är fullt av integrationsplaner och en massa destruktiva idéer som barnet kommer att utsättas för. Och det är givetvis därför Socialdemokraterna vill ta kontroll över era barn. För att redan i tidig ålder inleda socialdemokratisk värdegrundshjärntvätt av medborgarna. Det ska börja så tidigt som möjligt för då är det enklast att påverka människor. Det är ett djupt osympatiskt förslag, men det avslöjar ganska mycket Socialdemokraternas agenda. När de fick frågor om det i media, då backade de lite och sa att man kanske inte ska ta det fullt på allvar. Och sen fick de frågan om de backade helt från förslaget, och då sa de nej, det gör vi heller inte. Så det är lite svävande. Men att det här är någonting som de faktiskt vill genomföra, det får ju ökat stöd av att Socialdemokraterna i en statlig offentlig utredning har lagt fram nästan ett identiskt förslag. Med den enda skillnaden att dagis ska vara obligatoriskt från 3 års ålder. Så då ska hjärntvätten börja från 3 år av pojkar och flickor. Socialdemokraterna är ett familjefientligt parti. De har alltid hatat familjen som institution eftersom familjen har sitt sätt att uppfostra sina barn på. Och det är någonting som alltså
gör att det blir svårare för Socialdemokraterna att förverkliga sitt samhällsexperiment. Och det är därför man vill ta kontroll över pojkar och flickor redan i tidig ålder. Det var allt från mig för den här gången. Stort tack för att ni har varit med och tittat. Nu ska jag åka och spela lite tennis och så hörs vi nästa vecka. Det blåser åter friska vindar utöver Sveriges skall.